här. Nu kanske ni undrar, DJ, vad har du varit de här veckorna som du inte varit på kanalen? Och mitt svar till det är... Fem. Det är karaktär som jag vill vara! Nu kör vi! Jane! Vad har hänt, min kära? Jag vill bara prata med mannen som du sa bodde i skogen. Men vad har jag sagt? Prata inte med nakna män. Va? Nej men... Ja, jag är Peter Pan, jag flyger runt med älvar och i det där landet med sjöjungfrur och små pojkar. Ja. Är det sant att du kommer från landet ingenstans? Vänta, vad? Jag är med. Har du kommit för att ta med mig? Ja, såklart, du får följa med, kom då. Och vill du ha lite godis så jag har mycket godis. Jag är Robin Hood. Ja! Vänta, Pinocchio, jag glömde ditt äpple. Äpple. Okej, ha en bra dag. Ska du inte följa med mig? Du klarar dig. Men jag har aldrig varit ute, jag blev född för typ 6 timmar sedan. Du klarar dig. Jag menar inte klara, men jag vet inte ens vad skola är för någonting. Det var att följa barnen. Vad är barn för någonting? Jag vet inte vad barn, du har inte sagt någonting vad barn är för någonting. Du klarar dig. Vad vill jag klara mig? Jag kanske inte ens kan klara mig ända till skolan. Vad till skolan? Okej.